trend. 99 kronor. Mycket för pengarna. Det rustar det. Låt oss presentera nya Aquafresh Between Teeth med förlängda mikrofibrer. Inspirerad av tandtråd når tandborsten upp till 50% längre in mellan tänderna. För en ännu renare borstning. Nya Aquafresh Between Teeth. Amazing. Hej! Är Cindy här idag? Ja, hon är vid lökarna. Melonerna. Eller vad säger jag? Hon är vid bröna. Hyllan. Brödhyllan. Mjölk! Ja, hon är vid mjölkkylen. Cindy. Men hej! Är du här? Ja. Du, jag träffar den här Ulf. Va? Livet är fullt av överraskningar och det är svårt att skydda sig mot allt. Men med nya F-Secure Internet Security 2010 kan du i alla fall vara säker på att din dator är skyddad mot virus och andra skadliga program på nätet. Det är snabbare, säkrare och enklare. Du ser vilka webbsidor du bör undvika så att du kan vara alldeles säker när du surfar. Uppgradera ditt datorskydd idag. Är du inte nöjd efter 30 dagar får du pengarna tillbaka. Gå in på fsecure.se. Elitserien, bara på Kanal Plus. I år, fler matcher än någonsin. Kanal Plus, mer än vanlig tv. Vi har allt för små och stora mjölkmagar. Hos Valio hittar du nu Sveriges enda laktosfria och ekologiska produkter. Lägg Valio på minnet. Vi på Dressmann vet att du uppskattar kvaliteten och passformen på Man Underwear och bredden på sortimentet. Den här veckan låter vi dig välja fritt från ett fantastiskt urval av färger och mönster. Ta tre, betala bara för två. Naturviv är skönhetsvård med det bästa från naturen. Speciellt utvecklad för din hy. Almond Protect Day Cream. Naturviv. Exclusively in pharmacies. Nu de här, nya Ballerina Choco. En ballerina med chokladsmak i kex och fyllning. Ballerina, försvinnande goda. This is Dr. House. He's too brilliant for introductions. Den sarkastiske och populära läkaren är tillbaka. Great, now everyone knows. Och han är lika finkänslig som vanligt. Mind if I come in? Mind if I leave? How many times do I have to use the word idiot? Säsongstart där privat kris. I'm leaving the hospital. Överskuggar sjukdomsfallen. We need some help in here. Ouchie. Säsongstart för House ikväll klockan 9 i TV4. 32 tjejer i Marbella. Min förväntning är att jag ska hitta min rätta. Det här är min jättegulliga son. Mammas ögonsten. Och det är mammas pojk. Strålande läge för de tre killarna om inte deras mammor följt med. Kolla, han är så vacker. Det är bara att välja. Absolut. Okej. Det är viktigt, tänk på mig också. Så himla snygg och charmig och läcker. Mamma. Premiär för Mammas pojkar, torsdag 8 oktober i TV4. Idol 2009 presenteras av Dustin Home, Tele 2
Blocket.se och hitta.se. Välkommen tillbaka till Idols kvalvecka där ni röstar fram de som ska gå till vår kvalfinal på fredag. Och det är ni som gör som så att ni lägger era favoriters öden i de där tre personernas händer om ni inte ringer och röstar på de som ni vill ha vidare. Och det skulle jag inte göra om jag var er. Mer info om det här, det har ni på tv4.se nu. En stor applåd för Moa! Hej kompis. Hej. Du, Idol har rullat i några veckor. Vad tror du att tittarna har fått för bild av Moa hittills? Jag tror och hoppas att de har fått en bild av en sprallig och glad tjej som är cool men på ett ödmjukt sätt. Ja. Och jag hoppas att det verkligen syns att jag är jätteglad för att vara här. Ja, men det är så. Ja, alltså, ja. Det är självklart. Ja. Jag önskar jag får vara kvar. Det bästa med det här är att det är så rättvist att det är helt upp till en själv när man står där uppe och sjunger sen. Och det ska du få göra nu. Mm. Känns det okej? Okay? Ja, det känns jättebra. Vet ni vad? Först kommer Moa. Men först kommer Moa också. Så här. I like it. Kom igen. Jag kände ju bara att nu började ett sjukt roligt äventyr. Så det är en stjärna tycker jag. Some people want diamond rings and some just want everything. Jo, jag fick tre händer. Moa, hon växer och hon växer i den här tävlingen och utvecklas något enormt. Hey, nobody gonna love me better. Every moment spent with you is a moment I treasure. Det är ju som skillnad från när man gick in första gången till juryn. Då var jag så himla nervös. Och nu har man fått visa mer och mer vem man är och visa mer av sig själv. Och på så sätt har ju nervositeten släppt lite mer och mer. Våga på något sätt, om du vågar bli berörd till fulla det du pratar om, då kommer du att synas. Om hon fortsätter med samma entusiasm som hon har gjort att vilja utvecklas, då kommer hon gå hur långt som helst. Det är klart att jag hoppas på att gå långt. Det är ju en fantastisk chans. Och jag kommer att sjunga från mitt hjärta. Och jag hoppas att det går hem. Det hoppas jag med. Kör så det ryker. Moa Carlebäcke Forsell med The Story. Story. Tusen tack. Ja, varsågoda. Ja, ditt hår är nästan lika långt som du är hög. Konstigt. Eller i alla fall högt. Du växer i den här tävlingen, det gör ditt hår som sagt. Och det är precis på rätt sätt.
skitbra. Jag först i början hade lite svårt.